Rusningstrafik i Göteborg. Vid betalstationerna registreras fordonen. Men trängselskatten är kontroversiell och nu har göteborgarna tvingat fram en folkomröstning på valdagen. När Stockholm röstade om sin trängselskatt 2006 fick folket i kranskommunerna säga sitt. I Göteborg är det bara göteborgarna själva som får rösta och många är upprörda. Vi passerar där så pass mycket så att jag tycker att det är absolut vårt ansvar också att få vara med och rösta där i det här valet. Totalt genomförs 6 stycken folkomröstningar på valdagen runt om i landet. Det handlar om allt från delning av en kommun och till att säga ja eller nej till en simhall på Tjörn i Bohuslän. Ska du rösta i folkomröstningen? Självklart, det här är den viktigaste frågan vi har haft på länge. Hur viktig är den här frågan då? Jag tror att den är jätteviktig. Alltså, vi behöver en simhall för alla.